Ja, jag vet. Det är så mycket spännande människor. Start nummer 4. Där kommer ni till planen. Yes, vad vill du ha? Jag vill ha ett där. Jag vet. Det är jättemycket spännande. Ja, där. Ja, jag vet, men vi ska inte hälsa på henne. Hej! Vi ska inte hälsa på henne. Då hälsar vi start nummer 2. Välkommen in på planen. Det är bra! Vi har första momentet som är frisk följ eller linförhet. Är du klar? Eller koppla loss menar jag naturligtvis. Okej! Framåt marsch! Ja, rätt. Nästa moment som är fritt följ och jag pratar på lite så väljer du själv hur mycket du vill göra och hur du vill göra. Så, vi har nästa moment som är fritt följ. Är du klar? Ja. Framåt! Marsch! Och nästa gång så gör det på skånska då. Jag kan inte. Vi har nästa moment som är fritt för. Är förare klar? Ja. Framåt, marsch! Bra, vad du duktig grabb! Här fryser vi kappa. Thank you.
Karin. Bra jobbat. Inga bästa kvar. Det är landslut. Kära någon. Varsågod. Så grabbar.